Ja, då är det slutet av idrottsgalan nu här i Globen. Och nu står jag med två legendarer inom pingisen. Mikael Appelgren och Sean Philip. Mikael Appelgren, ni höll ett väldigt fint tal där till Jan-Uwe Wandler. Berätta lite. Vi har ju mycket gemensamt på att spela pingis samma så länge. Ja, vi har känt varandra i 43 år och sånt där och spelat upp och tränat upp så mycket då, och allting då. Så att, det var ingenting förberett alls, utan de flesta som är här får ju ett förberett tal där, men jag vill inte ha det, utan jag vill ta direkt från hjärtat, så jag hoppas att det varit bra i alla fall. Ja. Okay, Sean Philip, you were also on the stage and had a short speech to Jan-Uwe Wandler, and you met him before, and what do you think about him? Well, I mean, I was really proud to be here. They contacted me because, of course, Jan-Uwe is one of the greatest players ever in the table tennis history. We had a couple of games together, strong history together with this Olympic final. Unfortunately, I lost, but he was clearly better on that day. And I have so much respect for his career because he showed us the way. He was very creative and some way. He showed us the way how to beat the Asian players as well. So he had a good impact on every European players, and I really feel happy and honored to be here tonight. Is it possible that we'll see you and him play together again? Why not? Why not? Why not, that's true. Up again, vi fortsätter med dig då. Ni har haft många minnen tillsammans, spelat mycket ihop. Vad är de bästa minnen du har med Jan-Uwe Wandler? Du, det här kommer du inte att tro är sant, men de bästa minnena, det är faktiskt varit träningslokalen när ingen tittar, när vi spelar matcher. De skulle folk ha sett. Ja. Och berätta då, hur har det varit nu? Ni har ju tävlat mycket ihop också. Vad är det roligaste i de sammanhangen? Ja, det roligaste är de stora mästerskapen när vi har mötts oss, givetvis på EM och VM och allting och sånt där, och världscupen och svenska mästerskap och topp 12 och allt, med stora världscupen också, så att det har varit en fantastisk resa, va? Det är 43 år sedan vi startade tillsammans i spårvägen och står här idag, så att det var ett år sedan vi slutade, eller han slutade i alla fall, och som vi spelade ihop kan man säga då, så att det har varit en lång resa. Ja. När var det senast ni möttes? Oh, det måste varit någon 10-15 år sedan i alla fall, tror jag. Så gamla är vi. Vem vann då? Jag tror att jag vann sista mötet faktiskt i pingisligan, elitserien faktiskt. Ja. Jag tror det, men det är obetydligt idag. Ja, ja, ja. Yes, nej, men då tackar vi så mycket för intervjun och så tackar vi för oss här.